Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna YSLs adventskalender. Och den här kostade mig en hyra, två ben, ena örat och fem eller sex tår beroende lite på inflationen den dagen. Den här är så fruktansvärt dyr. Men jag köpte den på Kicks och Kicks... Man kunde använda sin 20% rabattkod på den. Så jag är ändå glad. Det här är alltså YSLs adventskalender. Oh, det är till och med lite paper inside. Let's take it away. Och den är så himla fin. Det här är något av det finaste sättet i kalenderväg någonsin skulle jag säga. Och för er som tittade på YSLs kalender förra året. Ska jag säga, jag ska trycka på större på min telefon. Som till exempel förra året så är kalendern egentligen ganska nice. Men det var typ 565 miljarder, miljoner, miljoner, miljarder röda läppstift i kalendern. Och det ger ju mig the X. Alltså jag kan inte, jag får panne. Jag hoppas att den är bättre i år. Om jag ska vara helt ärlig, de har gjort lite samma koncept ganska många år, så jag har svårt att tro att de kommer göra någon jätteförändring. Men vi kommer få se, vi tar reda på det lite senare. Idag ska vi alltså öppna YSLs adventskalender. Om du inte har någon aning om vem jag är, tjing tjing. Jag heter Marietta, så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar. Jag har redan öppnat över 30. We are having a lot of fun. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar också ut massor av adventskalendrar i mina adventskalendervideor. Så kika in dem, men idag alltså ska vi fokusera på den här klippan och skönheten ifrån lyxmärket YSL. Yves Saint Laurent. Jag kan inte prata franska som ni vet. Nu slutar vi köpa och öppnar lucka nummer ett. Yes, jag älskar när det är kryppelpapper hörni. Då blir det sån extra paket. Det här är ett läppstift i alla fall. Och det är inget mindre. Åh, oh, snygg förpackning eller så har vi inte sett ut innan. Men svart eller? Det här är något annat än rött. Oh my god, och har kanske lyssnat. Det här är i alla fall Lord have mercy. Rouge per couture i färgen. Jag vet inte fan. Okej, det här är en jättefin lite mer nude YSL läppstift. YSL gör faktiskt en helt sjukt fin formula på läppprodukter. Jag förstår verkligen varför det är så mycket läppprodukter i de här vad ska man säga i de här kalendrarna, för att de är verkligen, jag måste bara vända bort den här kalendern lite annars så kommer jag att skymma ljuset, sorry. De gör enormt fin formula och jag förstår verkligen varför läppstift är så stor del av kalendrarna, för de gör det sjukt bra. Jag har också jättenyligen köpt deras läppstiftsmaskin. Jag köpte den när jag var på NK i Stockholm nyligen. Ni vet det här när man stoppar in små kapslar och så får man ut produkt. Jag kommer göra en liten serie av det på min Instagram / TikTok. Så ni får hålla utkik där. Men jag har inte kommit dit än. Den ligger fortfarande där nere och väntar. Lucka nummer två. Och det är ju superkul just för att de har så bra läppstift. I lucka nummer två så har vi deras Eye Rebooth Pure Shots. Alltså det här är deras hudvårdsserie. Serien heter Pure Shots. Och det här är då eye-koncentratet. Jag vet inte om jag har testat det. Jag känner inte igen den här. Jag kan också ha fel, men det här är 5 ml. Ganska liten produkt, men det är ändå en ögonprodukt. Så här kan du definitivt utvärdera i lugn och ro. Pure Shots. Jag vet inte, jag är inte så jättebig fan av lyxmärkenas hudvård. Det känns inte som att... Men det känns inte som att det är något speciellt överhuvudtaget. Jag kan vara hård, men det finns... nej, jag vet inte. Jag tycker inte det är värt den prislappen. Den lyxiga prislappen, liksom. Jag kan ändå någonstans i botten av mitt huvud... Accepterar du att folk köper dyra handväskor, whatever du nu vill lägga pengarna på, you do you. Men ett så dyr hudvård som bara är brandat med märket, jag vet inte. Så de kanske inte alltid är speciellt bra heller. It's not my favorite. Låt oss se nu då, det börjar i alla fall bra. Jag gillar att jag är glad över att det inte var något rött läppstift. I nästa så har vi Black Opium Perfume. Och det här tycker jag är något av det absolut roligaste med lyxkalendrarna. För det är alltid det du vet, det är samma sak när det kommer till Armani, jag vet inte, Dior, Lancome. Det här är i alla fall parfymerna i ministorlekar. Men de ser ut som parfymerna. Och jag älskar det. Jag har typ alla de här som året tidigare. Många av dem har jag också som fullstorlekar. Parfym är ju typ mitt roligaste. Alltså jag älskar det.
i hela min liksom skönhetsspektrat så är parfym definitivt det som jag tycker är roligast. Det är deras Black Opium som är deras absolut bästsäljare skulle jag säga. Det är en ganska tung kvällsparfym med mycket sötma men också lite blomma. Väldigt sexig. I like that. Det är 5 ml. Nej. Det är 7,5 ml. Ganska standard för den här typen av parfym. Vi hoppas att vi får lite fullstorlek i den här, kan jag i alla fall, kan jag lova, med tanke på vad vi har betalat för den här. Här har vi en bebis till. Bebis. Ein baby. Inledigt. Oh, de har bytt ut minisarna i år. Alltså vilka hur de ser ut. Oj. Det är en röd, men det är en sjukt neonig röd. Det här är då deras rouge. Ja men herregud. Det är i alla fall nummer 12 C. Och det här är... Oh, jag vet inte om det här är deras lystergivande formula eller inte. Men det ser onekligen matt ut i bulleten. Det är en röd, men det är verkligen ingen klassisk röd. Det var en väldigt neonig röd. Very nice, vi får se. Bara det inte är 500 röda så kan jag liksom get behind it. I lucka nummer 5 har vi vår första fullstorlek nu då. Kom igen lucka nummer 5, I believe in you. Det här är The Slim Velvet Radical Highly Pigmented Velvet Matte Lipstick i nummer 21. Åh, det är de här. De är så snygga. Oj. Chocker hörni. Det är röd. Det här är mer en klassisk röd. Jag skulle säga att det här är en blå röd. Det är också nummer 21. Alltså ni ska få se skillnaden då på de här två, bara för att vi pratar röd och röd. Det här är ju såklart två väldigt olika läppar. Men... formulan på de här fyrkantiga läppstiften är divine. Så himla fina verkligen. Och jag har inget problem med att det kanske är några röda läppstift i USA:s kalender. Men bara inte som förra året när det var typ 65 stycken. Och det här är då en fullstorlek. Super nice. First full size. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 så har vi kanske mascara. Kanske något annat liknande. Parfym. Ah, det här är också lite tråkigt tycker jag. Den här är väl, alltså kalendern är väl ganska typiskt, vad ska man säga, framtagen för marknadsfört till kvinnor. Och så slänger man i en mansdoft. Den här kommer Fredrik att älska och få för att han har den här fullstorlek och det är hans favoritparfym. Eller en av hans favoritparfymer, han pratade om den här senast igår. Nej, men det var väl typ i förrgår när jag beställde den här kalendern förresten. Och han får definitivt den här med så han kan ha den här när han reser. Men spontant så känner jag, om jag köper en kalender för sig och så mycket pengar, så vill inte jag ha de här typiskt marknadsförda till män, för att jag använder inte det. Och då känns det som att jag har gett bort en lucka i onödan när man köper en kalender för över 5 papp liksom. Så vill jag gärna, åh nej, hoppade jag bara över 2:an. Skojar ni med mig nu? Har jag hunnit, fuckade upp på lucka 2 i den här? Okej, du kör 2 nu då. I'm so sorry. Jag kan inte tänka mig, hoppade jag direkt till 3:an eller vad hoppade jag till? Herregud. I nummer 2 så har vi en svart kajalpenna. Och det är inte en fullstorlek, men det är en stor travel size. Waterproof eye pencil. Och det är också en, inte en träpenna, utan det är en sån här, ni vet, gel kajal. Ja, ändå okej att få tycker jag. Vi har pratat om det där många gånger. Vad som känns bra och inte. I 7:an så har vi ytterligare en produkt ifrån Pure Shocks-serien, alltså hudvårdsserien. Och det är deras Night Reboot Serum. Och det här serumet har jag faktiskt testat. Jag fick faktiskt en fullstorlek av det här utav en av mina vänner. Som hade, jag vet inte, hon jobbar på i en skönhetsbutik. Jag tror kanske att de hade fått den som typ så här en gratis. Alltså typ så här läromedel. Men hon kunde inte använda den av någon anledning. Jag kommer inte ihåg hela historien. Och det var helt okej, bra. Jag vet inte om jag skulle betala den här summan dock. För vad det är liksom. Jag tyckte inte det gjorde så jättemycket mer än mina billiga typ lystergivande serum liksom. 7 ml för den som räknar. 8. Jättefina väskalender verkligen. Utseendemässigt alltså. Så är den otroligt vacker. Den här skulle ju man dö av att ha hemma under jul liksom. Ytterligare en liten hudvårdsprodukt, och det här är också något som jag har testat innan. Det här är deras Pure Shots Hydra Bounce Lotion Essence, och det tror jag att jag har testat just ifrån kalendrarna faktiskt. Men det är som en essence som man klickar in i huden, och den här är den produkten ifrån Pure Shots som jag faktiskt tycker är allra bäst om, av dem som jag har testat. Väldigt, väldigt trevlig typ av produkt. Är den värd prislappet? I don't know. Det jag kan säga är att det här är fan ett skämt, att skicka med så här små produkter i hudvården i alla fall.
när någonting kostar över 5000 kronor, närmare 6000 kronor faktiskt tror jag. Om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att det är ett skämt. Och det här är också anledningen till att jag tycker att det här är ett skämt, är för att jag, det är därför jag inte får dem i PR och så, som ni förstår. Ja, jag tycker att man kan vara lite mer stolt över sin produkt, förstår ni? Om man gör ett lite bättre jobb och är lite mer stolt. Nu förstår jag att YSL är ett otroligt stort globalt märke och att den svenska marknaden kanske är jävla plutt i sjön liksom. Men jag tycker ändå att det här kan inte, jag har sett andra människor som har recenserat de här kalendrarna genom åren. Och det är liksom inte, det är inte bara jag som tycker det här liksom, utan det tycker typ alla i lucka nummer 9. Men som sagt, är det bara lite förändringar när det kommer till läppstiftet, så skulle jag typ ändå vara ganska nöjd, för vi har ju fått fruktansvärt mycket fullstorlekar, och det här är väl ytterligare en fullstorlek. Det här är The Bold Color Intense Ultimate Comfort i färg 1971. Och det är ju en röd, eller? Det känner jag igen. Det här är i alla fall en fullstorlek. Jävlar vad snygg förpackning. Det här måste vara en ny förpackning, eller? Ja. Jag visste det, att det var röd. Det här är en lite mer, lite mörkare röd än de andra. Oj, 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 jävlar vilken snygg förpackning. Väldigt, väldigt lyxig. Det här är ju verkligen ett lyxmärke. Ja ni, vad ska jag säga? Vad ska jag, vad vill ni höra? 10 är jag i alla fall på. Jag förväntade mig kanske inte att jag skulle, mer super, alltså förlåt mig va? Det här är gåvor på köpet, hörni. Det är fan ett skämt. Alltså, okej liksom. Nej, jag har inget försvar. Faktiskt, det här är makeup remover. Jag orkar inte ens låtsas. Jag orkar inte ens försöka spinna det på ett sätt som att det är okej för någon. Köper man en kalenderjävel för fucking 5-6 tusen liksom. Det ska inte vara så här. Och tänk den jäveln från Space & Co. Ni såg vad vi fick i den. Och den kostade typ 3 och 3 svenska. Alltså typ 250 pund, så typ 3 och 3 svenska kronor. Och det är typ, jag vet inte, lite mer hälften av den här. Och den var ju fucking genius. I 11:an så har vi ytterligare en fullstorlek läppprodukt, tror jag. Och de är ju dyra och lyxiga, så jag tror inte om jag tycker att det är tillräckligt. Åh, det här är oilen. De här är så bra. Åh, vilken fin färg. Vi har fått en något annat än röd. Det är en brun. De här är också lite lågpigmenterade och glansiga. Det här är en 100% keep för mig. De här är jättefina. Plus att de har den här lite, vet, ikoniska YSL-loggan, ni vet. Det här är definitionen av lyxigt för mig. Jag vet inte varför. Allt det här med, du vet, med Chanel-väskor hit och dit och du vet så. Det har liksom gjort att lyxigt inte ser lyxigt ut längre. Men för en tulp som jag så tycker jag att det här är typ definitionen av classy. I love that. Det där är en keep för mig. Den ska vi definitivt behålla. Någonting ska man väl få behålla när man har spenderat 1 miljard på den här, eller? Och sen, lucka nummer 12. Där har vi något bebis. En liten mascara kanske. Jajamän. Det är en babyvariant av deras volymmascara. Mascara volume. Blir 2 ml. En mini. Den är okej. Om vi är i den här prisklassen och pratar om mascaror, då föredrar jag Lancôme mascaror alla dagar i veckan. De är fantastiska. Alltså, fabulous. Till och med så att jag betalar den priset relativt regelbundet. Jag skulle inte köpa YSLs mascara för det priset som de säljer dem för. De är inte dåliga, men de sitter inte bra på mig. Eller jo, de är dåliga på mig, men jag har jättemånga som tycker om dem. Nu ska vi se här om vi kan få ut 13 från rusatta. I 13 så har vi en Tuxedo, en mini Tuxedo. Och Tuxedo är väl egentligen en mansparfym, men jag har sett många kvinnor genom åren som har Tuxedo. Jag tycker att den är väldigt, väldigt unisex. Men jag är ganska säker på att den är i liksom manslinen. Alltså förstår du vad jag menar? Alltså i deras manliga hörn, om man säger. Men det är en trevlig, väldigt, väldigt fräsch doft. Att jag personligen vill ha lite mer doft kanske som jag hade använt myself. 14. Tycker ni att jag är negativ eller? Det är ett läppstift den här. Det här måste vara deras nya hylsa. Åh, ett till rött läppstift. Fan alltså. Det här är Rouge Pur Couture. Jag kan inte läsa mer än så. Ett till rött läppstift i alla fall. Ett rött läppstift, 2 rött läppstift. 3 rött läppstift. 4 rött läppstift. Vad var den första? Den var inte det, va? Den var beige. Okej, vi har hittills då, alltså på lucka. Whatever you are. 12, 13, 14. 4 stycken röda läppstift och 2 stycken beige. Betyder det
att det är bättre än förra året. Kanske, betyder det att det är bra? Nej. Det betyder inte. Det gör det inte, faktiskt. I lucka nummer 15 så har vi ytterligare en bebismaskara, tror jag. En del produkter lär man bara känna vid det här laget. Jajamän. Det är deras Lash Clash. Den här är faktiskt bra. Jag tar tillbaka lite det jag sa innan. Den här är bra. Men den är bara liksom bra. Den är inte utmärkt. Den gör inte tillräckligt mycket mina fransar. Men det här är deras senaste mascara. Den är faktiskt helt ok bra. Nej, men den är bra. Den är bara inte bra. Om ni förstår. Lucka nummer 16. Våld. I lucka nummer 16 så har vi parfym. Och det är deras en till mans. Parfym, det är deras La Nuit de la Homme. Ja, Fredrik kommer bli glad, den luktar jättegott faktiskt. Supergott, synd att det inte är för mig då. Tur att man ändå har spenderat den här typen av pengar. Och sen är det tre luckor mansparfymer. Hur många män känner ni, eller icke-binära, som använder typiskt så här manligt kodade parfymer och röda läppstift? Jag säger inte att det inte finns, för det finns 100%. Men berätta för mig hur många ni känner som är målgrupp för den här och som har den viben. Jag har en ganska bred vänskapskrets, tycker jag. Med många olika smaker och tycken och så vidare. Med det sagt, jag känner nog ingen som skulle ha det röda läppstiftet och den parfymen. Jag bara säger det. Jag vet inte heller, jag köper inte kalendern för att jag ska dela med mig av halva kalendern till... Jo, här, när jag har en kalender i december så gör inte jag det för att jag ska kunna dela med mig av den till halva hemmet. Det här är, jag vet inte riktigt vad det är faktiskt. Eau Rouge La Crème Essential. Jag kan inte tillräckligt mycket om hudvården och sådär från YSL. Jag vet inte om det här är någonting nytt, men det är en superparfumerad kräm i mini. Det här är det mest miniga jag har sett i hela mitt liv. I don't wanna talk about it anymore. Lucka nummer 18, ett fullstorlek. Rött läppstift, säger jag. Jag tror att nästa år så tror jag att vi ska skippa YSLs adventskalender. Eller så tittar jag på en full spoiler först och tittar på om det är något värt det. Det här är i alla fall det är oil in stick, alltså de vad heter det? Det är den typen av läppstift vi fick förut. Den här är väl, det är inte röd. Jag har den här. Är det här? Vad var det för färg på den? 150. Jag tror att jag har den här. De här är som sagt jättefina. Om jag inte har den här färgen så är det 100% en behålla. Det är lite samma färg jag har på läpparna idag. Med lite skimmer. Och de här är jättehärliga på läpparna. Love them. Really nice. Inte för att jag kommer rädda den här. Som ni säger, så märker jag så i mitt humör. Att det har ju varit bättre. Om det ser så. Boom. Tror att jag började med den här. Nu när jag satte mig ner. En mini Pure Shots Double Essence. Det här är en dag av essence. Två dagar av essence. Orkar inte ens. Men fan, skicka med så små prover, snälla. Det är som de kalendrar vi har fått, där vi har fått ett pappersprov, ni vet. Här har vi i alla fall en kvinnlig parfym. Det är Mon Paris. Jag tror inte att jag har den här faktiskt. Jag har doffat på den många gånger. Men jo, ja. Jag bara skojar. Det var inte den jag tänkte på. I'm sorry. Det här är Mon Paris i alla fall, som är en superhärlig doft ifrån YSL. Jag har fullstorleken där nere faktiskt. Den har inte jag köpt själv. Jag vet inte om jag har fått den utav typ Fredrik, eller jag måste bara sätta på den här lilla snudden. Jag vet inte om jag har fått den kanske utav Fredrik. Han är duktig på att köpa parfym till mig när han är utomlands. Eller om jag har fått den någon gång i något bud eller så, men oavsett. Väldigt fräsch blommig doft. Så många av er kommer tycka om. Och de är ju gulliga, som sagt, när de ser ut som originalet, fast mini så här liksom. 22, 23, 24 kvar. Jag tror finns inte... Om man hade kunnat lägga i ett presentkort på 3000 kronor och det skulle ändå inte vara värt att köpa den här kalendern. Nej. Nu skojar de med mig. Vilken jävla shit show, vad är det här? En spegel. Är det tung i F? Det står i och för sig YSL, men det står YSL Beauty på. För det är ju liksom två olika grejer. Och inte ens det. Nej, så panne. Orkar inte ens. Ni förstår mig, tror jag. 23. En till av, jag har fått Libra i alla fall. Libra är faktiskt en av YSLs absolut.
absolut bästa parfymer. Inte bara det att flaskan är enormt jävla snygg. Alltså så snygg. Den är, luktar också så himla gott. Älskar Libre. Den är super, super nice. Sen ska vi se vad det är för skräp i lucka nummer 24 då. Inte alls negativ. Det är väl ett till rött läppstift då. Ja, det är det nog. Det är The Slim Lipstick Again. Där som jag fått innan. Den fyrkantiga, slimmade. I färgen 1966. Snark. Snark, snark. Snark. Jag har ingenting mer att berätta. Skittråkig. Köp eller talat inte den här. Det är, om ni vill ha någonting i USL, då tar ni de här 5,5-6 000 kronor, vad fan den nu kostade. Och sen går ni till USL och sen så köper ni det ni vill ha istället för att köpa den här kalendern. Det finns ingen anledning att köpa den här kalendern. Den här är nog, nu har vi öppnat som sagt över 30 kalendrar i år. Det här är nog den sämsta jag har öppnat hittills i år. Den är så tråkig och jag tycker att det är synd. För att jag tycker att YSL är väl ett roligt märke liksom och så. Parfymerna är härliga och jag är jättetaggad på den här läppstiftmaskinen och så. Men det här är fan en katastrof. Om ni lägger pengar på den här så blir jag fan ledsna för er skull. Så är det med det. Tack för att du kikade idag. Jag är jätteglad att jag inte köpte den och tävlade ut. Det hade ju inte varit något att ha. Men tack så mycket för idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!